Varmt välkommen till säsongens första avsnitt och Klart. Jag hoppas att du har haft en fin sommar. Jag heter David Stjernholm och idag handlar det om en strukturavgörande distinktion. Men först, det har talats mycket de senaste månaderna om virtuella föreläsningar på distans och jag har själv talat mycket om onlinekurser och det är lätt att tro att det är bara sånt jag gör nu för tiden. Inte alls. Jag föreläser live, i samma rum som mina åhörare, precis som alltid. Vill du att jag föreläser på ditt jobb eller på er konferens, live på plats och ställe eller virtuellt på distans? Hör av dig till mig nu. Som alltid når du mig på david Välkommen! Lagras och göras är inte samma sak. Sånt som ska göras har ett bestämt slut. När det är klart då kan det bockas av tas bort och strykas. Sånt som ska lagras det finns kvar och ska göra det över många gånger obestämd tid, tills vidare. Det tas inte bort annat än när det är inaktuellt och inte behöver vara tillgängligt längre. Den som förväxlar lagras och göras rör till det för sig. Jag ser ibland att det händer i verktyg för att hålla koll på allt som finns att göra i samarbete eller på egen hand. Det kan vara verktyg som en digital att göra-lista i Todoist eller to och det kan vara i samarbetsverktyg som Planner och Trello. Några människor slår sig ihop för att genomföra något tillsammans så väljer de ett samarbetsverktyg för att hålla koll på allt de har att göra. De lägger upp alla aktiviteter som kort eller uppgifter, grupperar dem i olika teman och anger vem som är ansvarig för varje. De får en väldigt bra överblick över vad som är kvar att göra. Så bra överblick att detta alltmer blir verktyget där de har koll på allt. Ganska snart tänker någon att det också skulle vara bra att lätt hitta det dokument man behöver när man ska jobba med ett visst tema som är särskilt aktuellt just nu. Så, den lägger upp ett nytt kort som den kan länka in dokumentet i, så att det blir lättillgängligt. Det är början på nedförsbacken mot röran, bort från den goda, befriande strukturen. Lagras korten blir fler och fler, för det är ju så praktiskt. Och det blir allt krångligare att snabbt se vilka kort som ska göras, och vilka som bara ska vara kvar. Översikten representerar inte längre återstående arbete utan istället lite av varje. Krångligt. Gör så här. Vill du undvika den särskilda röra som kommer av att förväxla lagras och göras, gå igenom ditt ställe där du har överblick över allt du eller ni har att göra och se om du hittar något där som inte ska göras utan bara ligga kvar för obestämd tid. Hittar du lagra-saker på Görasöverblicken, flytta dem till det ställe där du har den information om dokument du inte vet hur du behöver, men som du vill hitta lätt när du behöver dem. Eller, ta bort kortet eller uppgiften helt om det bara rör sig om en länkning. När du renodlat din Görasöversikt har du ordning. Smidigare. För om du håller isär lagras och göras både hittar du ditt material lättare och håller lättare koll på vad du har kvar att göra. Du letar mindre, klickar mindre fel och gör mindre jobb i onödan. Du får mer gjort och administrera noteringar om vad du har att göra mindre. Är inte det att föredra, sig. Känner du igen dig i denna förväxling? Hur har du då löst den för din egen del? Skriv till mig och berätta. Du når mig som vanligt på davidastiernholm.com och jag är idelöra. Är detta ett fenomen som du ser i din arbetsgrupp? Berätta då det för dina kollegor och upplys dem om förtjänsterna med att reda ut det. För ju fler av oss som arbetar strukturerat, desto smidigare blir alla våra arbetsdagar. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.